Hej sammans och välkomna till en ny julkalender. Ja, den här julkalendern måste bli snabb eftersom att jag fick fiber idag i skolan och ja, och det gick inte så jävla bra så att, ja, men jag, som sagt, jag är allt fir. Så vi ska öppna lucka 9 som är ganska lätt att hitta så. 1, 2, 3, 4, 5. Oj, det var fel. Den här, det här vi tror den är. Precis där så den är så att. Vi ska öppna den, det är en stor lucka. Så att. Så inte så bra, men där har vi en lucka 9. Och så öppnar vi den inåt, självklart. Hur gör man nu då? Åtgärda detta. Yes, nej, jag får se vad det blir först. Nej, du skojar med mig! Det åt jag när jag var pytte. Det åt jag när jag var pytte liten. Finns det fortfarande? Det var Flintstones. Oh my god. Det är världens godaste choklad under hela världshistorien. Åh, oh, det finns en goda. Och perfekt god som han var sjuk också. Perfekt. Jag kommer tillbaka när jag äter upp helt enkelt. Hej då. Hej allesammans och välkomna tillbaka. Nu kan vi tänka ta frågorna. Så jag tänkte ta John Bergdahl. Hur funkar Freedom? Oj shit, det var länge sedan jag använde Freedom du. Alltså, det jag minns inte riktigt. Men gå in på deras hemsida, det står nog. Jag tänkte sen då. Brick Freak var en stamkund. Ja, det var John Bergdahl som hällde Freedom-frågan. Sen Brick Freak. Mig, AS eller Zlatan? Dig självklart. CS eller CS, inte Agriajo, eller vad var det heter. Fanta eller Cola, ingenting av det, för jag dricker vatten. Jag bor inne i en koja, var bor du? Jag bor i djunglan. Ja, men det var alla frågor här. Tittarfrågan glömde jag till och med att säga i den där förra videon. Så, vi tar den i den här videon istället. Dagens tittarfråga är, hur hittade du, eller vad säger jag? Vad fick du att prenumerera på Pingling? Kommentera det ner i kommentarerna så syns det nästa julkalender. Nu ska jag gå och spina. Nej, jag bara ska. Vi åker gå och vila lite så syns vi. Hejdå!